Så där. Jag ska förenkla det här. Jag tittar på A minus 5 här och 5 minus A. Och jag kan bryta ut ett minustecken här ur den här nämnaren. Och Då ska vi se vad som händer. Jag får följande. A minus 10 genom A minus 5 minus A genom här. Och så bryter jag ut ett minustecken så får jag minus 1. Och då blir det positiva femma negativ och negativa a blir positivt. Så Då får jag a minus fem där. Minus minus blir plus. Så jag får a minus tio genom a minus fem plus a genom a minus fem. Sådär. Och så sätter jag på gemensamt bråksträck här. Jag får A minus 10 plus a genom a minus 5. A plus a, det är 2a minus 10 genom a minus 5. Jag ser att det står 2a här och 10, så jag kan faktorisera min täljare genom att bryta ut den 2a. Så då får jag a minus 5 kvar. A minus 5 där. Och då ser jag att parentesen där och nämnaren de är lika stora så de tar ut varandra. Och kvar här så får jag bara en tvåa.